som en liten förklaring till pyramiderna, pyramidmysterierna. Om ni går in och skriver bilden på Google, I am presence, jag är närvarande. I am presence, skriver på Google, I am presence. Och så klickar ni på bilder på Google. Ni vet, ni kan få alla texter eller bilder. Så kommer det 100 sådana här bilder, och de alla är gratis, och de är i färg. Och in i mitten av de här 100 så kommer det en bild som ser ut så här. Och då ser ni att det är ett snitt över en pyramid, och det är taget ur kungens kammare. Och så brinner en sån här låga över en präst som står i kungens kammare i Keopspyramiden. Och så tittar ni närmare så ser ni att det står ett antal präster, ljusklädda varelser i vitt och bara sjunger och håller upp handen, och de skapar den här vita eldslågan som brinner i hela pyramiden. Men det är Google. Så det kan vi hitta under I am presence. Jag är den jag är. På hebreiska så heter det Aie, Asher, Aie. Det var det Moses hörde när han talade med Jehova ute i öknen. Han frågade, vem är du, sa Moses. Och då sa Jehova, jag är den jag är. I am that I am. Och det kan ni hitta en film som heter The Moses Code. Moses-koden. Det är en kille från USA som tog ett gäng amerikaner till muren i Israel, i Jerusalem. Och så skrev han, vi ska alla sjunga. I am that I am. Jag är den. Jag är, säger jag på svenska. Istället för att bara säga jag är. Säga jag är den jag är. I am that I am. Så på engelska sätter de en liten apostrof över that. Och den lilla apostrofen, det är han som har skrivit boken Moseskoden som nu uppträder. Ni kan läsa en bok om det. Sen har ni en annan kille som jobbar som drummer och Melkisedek. Som de här som jobbar med Flower of Life och Livets blommor. Ni kan gå in på flowerofnife.org eller drummerochmelkisedek.org, eller ni kan gå in på allt som har med drummer att göra, Flower of Life-utbildningen. Och i Egypten då så säger han, det finns något som heter Mahat, en kvinnlig skyddsgudinna. Som är som Hathor-rasen, en kvinnlig gudomlig varelse som kommer ner och signar jorden. Nu ikväll står solen 29 grader i oxen på Orions bälte. Imorgon går den in i tvillingarna. Den gör alltid det den 14 och 15 varje månad. Så 15 april väduren, 15 maj oxen, 15 juni tvillingarna, 15 juli kräftan, 15 augusti lejonet, 15 september jungfrun, 15 oktober blir den alltså vågen, 15 november skorpionen, 15 december skytten, 15 januari stenbocken. Så ni kan lita på det här, den 15 omslagspunkten i Indien, Kina, Tibet, Egypten, och så Aztek, och så Inka och så Maya. Det är naturfolkens astrologi. Det har ingenting med den västerländska solkräken att göra. 15 februari går ni in i vattenmannen, 15 mars går ni in i fisken, 15 april är vi tillbaka i väduren. Och nu då den 19 så är det alltså solförmörkelse på 4:e graden i tvillingarna. Och det är mitt på polstjärnan. Och polstjärnan, vi kan gå ut och titta på Orions bälte. Polstjärnan är ju nordstjärnan, det är den stjärnan i norr som vi kallar den. Så det är lätt att hålla reda på den. Som alla sjöfarare alltid har innan, så att simla efter. Ska jag släcka in det? Det ska vi behålla ljusen. Kan man göra som du vill. Kan vi sträcka? Ja, du, gör som du vill. Gör som jag vill. Då låter vi det vara. Okay. Då kan jag gå lite fram och tillbaka. Ja. Vad är den viktigaste punkten i Egypten för oss att komma ihåg vårt ursprung? Jo, det finns i lejonets stjärnbild en symbol här som heter Sfinxen. Och Sfinxen, den kallas Abahol på egyptiska, arabiska. Det betyder fader av tiden. Father of time. Abahol, om man är i Egypten, då säger de i Luxor, El Khazir. Aha, du ska åka till Kairo där objekten är från Mars.
Så araberna har på sitt språk sagt att Sfinxen, Keops, Kefren, Mykerin och så de 18 pyramider som var här ursprungligen för 2000, 4000 och 6000 år sedan som araberna har mantlat ner. De har tagit ner 18 pyramider. De här objekten finns på Mars. 1992 höll Richard Hogan ett föredrag och då sa han: objekten från Mars, Keops, Kefren, Mykerinos och Sfinxen är ingången till en hemlig stad som heter Amentis hallar. Där bodde gudarna. Gudarna var på jorden under 400 000 år, när man bestämt 432 000 år. Och där levde de med dessa symboler, pyramiderna, tetragrammet, geometrin, den heliga geometrins symboler. Och det byggde de i Libanon, i Bagdad, de byggde det i Tibet, de byggde det i Kina. Det finns 104 pyramider i Kina. Vi har pyramider i Kambodja, vi har pyramider i Etiopien, 48 stycken. Det finns 48 pyramider i Saudiarabien, grannland, det vi kallar Etiopien, Sudan. Alltså bara hela arabvärlden är fylld med pyramider som inte igenkänns. Pyramiden i Bagdad kallade man för tornet, men det är ingen torn. The Tower of Babel är ingen torn, utan det är en cigarett, en pyramid. Det finns tre pyramider på Kanarieöarna. Om ni åker till grannön till Kanarieöarna, så hittar du Thor Heyerdahl, tre pyramider där. Ni kan hitta 48 pyramider i Mexiko, 84 pyramider i Guatemala. De ligger under olika stjärnbilder. Ni har 48 pyramider i Peru. De flesta som åker till Peru har inte en susning om att det finns pyramider i Peru. Och de ligger i städer som Chiclayo, Ica, Nazca, Trujillo, upp i norr i landet. Och de är som pyramider i Egypten. Det finns pyramider i exempelvis Bolivia, på gränsen mellan Titicacasjöns länder, Bolivia och Peru. Mitt i Titicacasjön finns det tre stora pyramider, som i Mexiko, som i El Giza, Cairo. Och det finns tre stora pyramider i England, och en av dem är fortfarande kvar som man kan se då. Den heter Silver Hill. Det ligger nära Stonehenge, Avebury och Woodhenge. Alla människor kan besöka och in i dessa pyramider. Ni kan åka dit i andevärlden, i meditation. Ni kan slå upp det på Google. Ni kan göra turistresor. Och ni kan göra esoteriska pilgrimsresor. Idag är pyramiderna öppna. Och är de öppna för? Vad är en pyramid? Jo, en pyramid där öppnade dörren till det högre själv. Jag går rakt på sak. Jag skrymtar inte längre. Enda anledningen till att man byggde pyramiderna var att människan skulle manifestera genom andevärlden och med kärlek kalla in hela sin själ, sin ande och hela sitt väsen och lära känna sin gudomlighet. Människan ska förstå sitt innersta väsen. I Indien kallar man människokroppen Harimandir. Huset där människan, själen, anden men också Gud bor. Hari, Gud, Mandir, byggnad. Huset med kropp, själ och ande bor i en form. I pyramiden öppnade jag närvaron kanalen ner vid invigningen och människan blev fylld av extas över trans efter 12 års skola och utbildning och tester. Så vi visste att vi kunde behålla balansen och inte förlora balansen. Sen var vi i kärlek den kraften och man hade inget personligt öde längre på jorden. Så alla gamla skolor, Melchizedek-skolor och präster, det var kärleksbärare, de var en kalk av kärlek. De stod inte och mässade och pratade och höll långa föreläsningar, utan de distribuerade kärlek på jorden, förlåtelse. De helade, läkte människor, djur, fåglar, fiskar, de hade samspel med naturen. De samarbetade med elementarerna, devorna, änglarna, ärkeänglarna, Elohim, keruber, krafter, makter, troner. Änglar från månen, ärkeänglar från Merkurius, Elohim från Venus, makter ifrån solen, krafter ifrån Mars, serafimer från Jupiter, troner från Saturnus. Indien kallar vi dem devor. De samarbetar med småfolket, gnomer, sylfer, salamandrar, undiner, vatten, luft, eld och jord. Så åldern i Egypten kallar vi en guldålder och in i Atlantis och in i Lemurien. Men sen kom det tiden när manipulationen kom, själviskhetens barn, The Sons of Belial, de som bara känner sin kropp, sitt lägre själv, inte anden, inte gudsgnistan. Men de i den gamla tiden
som också drömmarna om Melchisedek påpekar. De som erkände the ancient secret of the flower of life, att alla människor hade en blomma, att alla människor var en del av denna jag är närvaro. De kallade vi för ljusets barn och de talade om Merkaban. Merkaba, att det fanns i människans hjärta ett evigt ljus. Och det var det som var hemligheten i alla mysterieskolor. Varken mer eller mindre. Men du skulle inte tala om den som om den bara fanns där, utan du skulle bli den, du skulle vara den, du skulle leva den, du skulle manifestera den varje dag. Därav att man satte människor på prov i 12 år innan man fyllde dem med det eviga ljuset. I den moderna tiden så vet vi nu att Vattumannens tidsålder är på väg in under 2000 år. Vi vet att Vattumannen har 3 stjärnor, Merkaba, Merka, Akvari och Formalhaut. Och de är i motsats till lejonet. Lejonets stjärnbild Regulus, det är hjärtat och sfinxen, Leonis och Danibola. Regulus är den stjärna som alla gick till när de pratade med sfinxen. Om du talar med människor som blir folk väldigt emotionella och så säger de, sfinxen, mitt bästa. Min innersta, mitt väsen, min kärlek, säger hon. Vi tror att de är romantiker, att de är förlorade i poesi. Men en gång i tiden var Gud manifesterad i form av en lejonkraft. Och den lejonkraften satt i hjärtat på alla människor. Och alla människor hade den där kraften av stjärnan Regulus inom sig. Och var gudomliga väsen med den kärleken. En gång i tiden, för 12 000 år sedan, så när Atlantis sjönk, så togs den där kosmiska kraften ur hjärtat på människor och Merkaba-kraften och tilltro till ditt sanna väsen och du glömde av att din sanning var i ditt högre själv och du började tro att du var en kropp, en personlighet, ett lägre jag. Nu då har vi gått in i Vattumannens tidsålder sedan 1953 och nu har Rahu och Keto, månens norra och södra nord, dansat i oxen och skorpionen. Det började i maj i år, 20 maj och så 4 juni. Det var först en nymåne, solförmörkelse i oxen. Och sen var det en fullmåne i skorpionen 4 juni. Och nu den 19 så kommer en soleklips, nummer 2. Mitt på plejaderna, 4 graden i tvillingarna. Och tvillingarna och skytten, det är de som påminner oss om vår mänskliga natur. Det finns 3 tecken som är mänskliga i zodiaken. Jungfrun, kvinnan, gudomliga modern, Vattumannen, Aquarius, den universella filosofen. Och så tvillingarna, som inte är Romulus och Remus som katolikerna på, men i Rom har låtit det tro. Det är bluff och båg. Tvillingarna är den grundläggande närvaron som manifesterar sig som man och kvinna. Det är solen och månen. Det skapar guden, skapar gudinnan. Och då utgick ur jag är närvaron. Saint Germain berättar en hel del om det här. Nästan i vita brödraskapet på 7:e strålen som gav den här bilden till mänskligheten 1914. Och det kan ni läsa om på Google exempelvis. Om I am presence och Saint Germain. Jag ska berätta lite grann mer senare i föredraget om det. Jag har ju berättat under 2 år ganska mycket om det där. Speciellt förra året i ett föredrag som hette Kärlekens bok om Jesus och Maria Magdalena, katarerna, merovingerna, alltså barnen till Salomo, drottningen av Saba. De var efterföljare till Jesus och Maria Magdalena, som egentligen är efterföljare till Eknaton och Nefertiti, som är rena sirianer. Om ni går ner och tittar här, på 24 graden i tvillingarna, det är 5 grader i varje segment, 5, 10, 15, 20, 25. Så står det Sirius, fixstjärnan Sirius. Och i det här föredraget kommer jag berätta om att det finns 5 solar i Sirius. Jag kommer att berätta, precis som jag har gjort under 36 år. Det finns de som tycker att jag är tråkig och upprepar mig. Och det är de som tycker att Gud var skönt att han repeterar. De på Sirius, gudinnan Isis säger, äntligen någon som kan hålla rösten och tonen och som inte tappar i maratonloppet efter halva loppet både andan och geisen. Enda anledningen till att jag står och pratar om det är därför att jag hade en upplevelse som barn
Och jag hade en upplevelse i Egypten, i pyramiden av det här. Och när jag fick gå upp och uppleva gudinnan Isis stående med kalken och välkomnade mig till Sirius, så lovade jag att alltid för resten av mitt liv berätta om att Sirius är Stargate, stjärnporten för alla människor. Joshua David Stone kallade samman 1800 människor 1996 i Manchester i Kalifornien på Vesak-festivalen. Och han talar om ascension, uppstigningen. Ascension till vad? Jo, till the I am presence. Gudinnan Isis sa till Earline Cheney och Elizabeth Heich, de två sista invigda i Egypten: ni två är mina sista systrar som har gått ut. Ni andra måste gå ut för att påminna de övriga om vad de förlorade i Atlantis så att de kan hitta tillbaka hem. Och deras bror i tron hette Paul Branton. För Paul Branton hjälpte både Elizabeth Heich och Earline Cheney att hitta hem upp i närvaron. Och det är det som är hemligheten att gå in i kungens kammare. Att sitta i kungens kammare är att vara i kontakt med Sirius. Om ni lyssnar, den svenska väderforskaren Göran Midelius, så sa han: Sirius sitter på en spiral med vår sol Helios och sju solar i Plejaderna. Och de sitter på en skruv. Och den skruven har en omloppsbana på 25 miljoner år. Men det finns en liten cykel på 25 920 år. Och i den hinner 12 soljakttecken gå förbi. Och den cykeln har kommit precis till Vattumannens tidsålder. Och i 2000 år kommer vi att belysas av fotonbältet. Fotonbältet som är upplysningen av människan. Den kosmiska upplysningen om att vi har en universell natur. Alla väsen har gudomligt ursprung. Den här mannen bor tillsammans med Hancock och Adrian Gilbert. Det är tre män som har kredit. Hancock skriver en bok, Bovall skriver en bok, Hancock och Bovall skriver en, och Bovall och Gilbert skriver en som heter The Orion Mystery. Och i de tre böckerna, Keeper of Genesis, Orion Mystery och i Fingerprints of the Gods, det är tre böcker, så kom det fram äntligen efter 15 000 år att vår pyramidkonstellation på jorden, med pyramider vare sig i Egypten eller Indien eller Kina, alla är konstellationer projicerade ner på marken. En ung man som heter TheHiddenRecords.com, han heter Wayne Herschel, har skrivit en bok som heter TheHiddenRecords.com. Finns på webbsidan. Ni kan titta ett år på webbsidan varje dag, tre timmar per dag, och inte hitta samma sak. Ni kan sitta ett helt år och hitta nya pyramider, nya inslag, och kosmiska urbilder till gudavärlden och stjärnorna. Och hur stjärnbilderna har sänt sina stjärnbarn, alltså vi kallar dem utomjordingar, de är stjärnbarn, de är utomjordingar. Star people, they're all star people, and we are star people too, by the way. De säger det. Kungens kammare som ligger Orions stjärnbild som ett luftschakt, och den är också kopplad till Alpha Draconis, till drakstjärnan i Skorpionen. Det var där vi hade fullmånen nu den 4 juni. Sen i Sirius stjärnportsenergi så går den in i kalkortkörteln i oss människor, det vi kallar i mitten av huvudet drottningens kammare, och den är kopplad till Ursa Minor, lilla björn som vi kallar den. Stora björn då pekar ju på polstjärnan. Om ni drar ett streck därifrån ut här, ifrån den här stora björn, så kommer ni till polstjärnan. Och polstjärnan, det är ingången till gudarnas hus, det där här kring Mikael råder. I Norden kallar man den i mytologin för Heimdal som stod vid Valhall, sa man. Man kallar gudarnas hus för Valhall. I Grekland kallar man det för Olympen, och det sa man Zeus står som väktare. I Norge sa man Heimdal står som väktare på regnbågen. Du måste ha en gudomlig natur, kärlek i hjärtat och vara ödmjuk i själen för att komma in i gudarnas hus när du dör. Det är sensen. På Atlantis och Lemurien hade vi gudomliga inkarnationer, gudarna gick på jorden, och i 400 000 år skapade de gudomliga energier. Det är därför du går in i pyramider och tempel, var du än går på jorden, när du är ödmjuk i hjärtat och ber om tillstånd i gudavärlden och ber moder jord om assistans, så öppnar sig regnbågen eller Avalons dimmor. Gudinnan stiger fram och hjälper dig.
och din tunga talar gudinnans språk och ditt medvetande, din sinnesform, din själ dansar i gudarnas hus och du får bilder och upplevelser som verifierar din kosmiska korrespondens. Så där ovan, så där nedan. As above in the mind of God, so below in the human. Du är på gudomlig mark. Så Moses fick göra, ta av dig skorna, för du beträder helig mark. Med andra ord, han var fylld med helighet av sitt högre själv.